Hej, det är jag som är Håkan Sundliden och som har tagit initiativ till den här digitala bibelskolan. I det här klippet så ska vi tala om skapelsen, eller åtminstone säga några saker om skapelsen. Jag hoppas att du får en bättre förståelse, en mer teologiskt inriktad tolkning av skapelseberättelsen efter att du har lyssnat på det här. Alla människor har ju, eller alla och alla, men många de har ju hört talas om skapelseberättelsen och har uppfattningar om den. Och många kritiserar skapelseberättelsen ur ett naturvetenskapligt perspektiv. Och då vill jag mena att då läser man det ur ett felaktigt perspektiv och det är det vi ska försöka justera nu. Jag nämnde för övrigt i den förra videon om Nusu-tavlorna i Mesopotamien och jag nämnde om Amarna-breven i Egypten 3000 före Kristus och här finns ju också skapelseberättelser. Och det märkliga är ju att dessa skapelseberättelser har många likheter med den bibliska skapelseberättelsen. Den skapelseberättelse som vi nu ska stanna inför det är ju första Moseboks 11 första kapitel eller det urhistorien där och där ingår då, det började med skapelseberättelsen. En modern människa som sagt läser nog gärna skapelseberättelsen ur ett naturvetenskapligt perspektiv. Men vi har ett annat perspektiv här. Jag ska sammanfatta det i 8 punkter. Den första punkten det är att berättelsen är skriven i ett teologiskt perspektiv. Och då måste den också betraktas som en teologisk text och den måste tolkas som med en teologisk tolkning. Annars så gör man inte rättvisa åt texten helt enkelt. Och den här berättelsen den kännetecknas ju då utav att det finns en Gud som har skapat allt. Och det är det andra. Gud har skapat allt. Och det betyder ju också att i skapelsen så återspeglas någonting utav Guds vilja. Det heter i inledningen av skapelseberättelsen: i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Så att Gud har skapat allting och hans vilja finns nedlagd i skapelsen. Punkt 3. I begynnelsen. I begynnelsen är ett uttryck som syftar på hur det var innan tiden och rummet började. Alltså orden i begynnelsen är inte startpunkten utan det är det tillstånd som råder innan startpunkten. Vi kanske skulle säga att vi kanske skulle tala om evigheten, eller ur kaos, ur universum, ur tomheten skapar Gud någonting. Han skapar himlar och han skapar jorden. Och allt som sen följer ur det här kaoset, det som Gud låter komma ut ur kaoset, det säger också någonting om det judiska folkets tidsuppfattning. För där tänker man sig ju att dagen börjar på kvällen innan, så att det börjar med natten egentligen. Klockan 18 på kvällen eller vid solnedgången så börjar nästa dag. Och så har du natten, vilan och så kommer dagen ut ur den här natten. Och så som sagt räknar det judiska folket dygnet fortfarande. Det gör ju också vi i det kristna sammanhanget, för vi talar ju om julafton, men så kommer juldagen. Vi talar om påskafton, med påskafton så börjar ju påskdagen och det är påskdagen som är det egentliga firningsämnet. Så det är ett annat sätt att förstå det här med tiden och det går ju igenom hela Bibeln sedan. 4. De där orden i begynnelsen, de kan också översättas på ett annat sätt. De kan nämligen översättas med orden genom förstlingen. Och det är så som apostlarna Johannes och Paulus uppfattar eller tolkar och lägger ut den här texten. Förstlingen som fanns före tid och rum, det är Kristus. Han som blev människa sedan genom jungfru Maria. Som du märker så är det ju inte naturvetenskap vi talar om, utan det är teologi. Jag säger inte att det strider mot naturvetenskapen, men naturvetenskapen räcker ju inte till för att lägga ut eller tolka och förstå de här texterna. 5. Det som händer när Gud skapar, det är att han bringar ordning och utveckling i skapelsen.
Det står att han skiljer ljuset från mörkret. Det står att han skiljer vatten ifrån vatten och så kommer det fram land och så vidare och så vidare. Han tar fram det som inte har funnits där tidigare. Man gör det i tur och i ordning. Tidigt så börjar det spira. Det börjar grönska och örter, buskar och träd växer upp. Solen, månen och stjärnorna bestämmer tiden för natten och dagen. Och redan ifrån början så får vi särskilda högtider, dagar och år. Sen börjar det leva i vattnet och i luften, fåglar och fiskar och alla de slag. Och på 5:e dagen så alstrar jorden levande varelser som kräldjur, vilda djur, boskapsdjur. Och sen som kronan på verket så säger Gud, låt oss nu göra människor till vår avbild. Och så skapar han människan till man och kvinna. 6. Människan skulle råda och förvalta hela skapelsen till Guds ära. Och så välsignar Gud människan. Så redan ifrån början är människan i centrum för Guds uppmärksamhet. Det står i kapitel 2, vers 15 att människan skulle odla och bevara Edens lustgård. Det är ett arbete som i grund är närmast att likna vid en lek, vid en lust. Det är något lustfyllt att de skulle få odla den här trädgården. 7. Människan skiljer sig ifrån djuren. Och det framgår av en liten detalj, första Moseboks 2 kapitel. Det står nämligen att det var inte gott att människan är alena. Människan står i maskulinum i skriften. Det kan vara värt att stryka under av det enkla skälet att ordet människa på svenska det är ju femininum. Men i skapelseberättelsen så är det maskulinum. Och det är så att det inte är gott att människan är ensam. Det betyder att människan, eller Adam som det heter på hebreiska, han hade inte någon tillfredsställande gemenskap med djuren, utan var någonting som han saknade. Och Gud säger där i skapelseberättelsen att han ser att mannen behöver en like, alltså en partner helt enkelt. Och i det hebreiska språket så ser man den där samhörigheten på mycket tydligare sätt, därför att man heter på hebreiska ish och kvinna heter isha. Och då hör man ju på språket ish och isha hur nära och intimt de där två är ämnade för varandra. Det är nästan som samma ord, man och maninna skulle vi säga på svenska. Sen den 8:e punkten, det är helt enkelt att på den 7:e dagen så vilade Gud. Och det betyder att människans första tillstånd eller första dag, hela dag, det är vilodagen. Hon skapades ju på 6:e dagen och blev till så att säga. Men sen den första dagen, hela dagen, det var ju den 7:e dagen, alltså vilodagen. Och så var det också i våra svenska almanackor för inte alls så länge sedan. När jag var tonåring så hade vi almanackor och då började veckan med söndagen. Och det är så jag har växt upp och lärt mig att det börjar med högmässan, det börjar med meditationen, gemenskapen med Gud och med andra människor, med vilan. Och sedan när jag har fått kraften därifrån så går jag vidare ut i veckan. Ja, jag hoppas att det här i all korthet var en liten introduktion, en liten hjälp till att förstå skapelseberättelsen på ett annat sätt. Vi kan naturligtvis fördjupa oss mycket, mycket mer i det här, men det har vi inte utrymme till. Det finns en sak som man måste säga innan vi avslutar och man ska ta upp i nästa klipp. Och det är att synden sedan förgiftar skapelsen. Och det här är ju en viktig sak när vi sedan går vidare. Man kan alltså konstatera att skapelsen blir förgiftad och det som då händer det är att Gud sedan sänder sin son Jesus Kristus för att så att säga som ett motgift. För att till syvende och sist återlösa skapelsen, upprätta den igen.
Och det här är då de goda nyheterna. Det är själva evangeliet. Evangelium betyder ju goda nyheter. Så Gud sänder Jesus Kristus sedan vid tidens fullbordan för att återställa det hela. Och den här återställelsen, detta evangelium, detta goda verk som Jesus Kristus gör, det skänker han sedan fritt och förintet genom sitt ord, genom sin förkunnelse, genom sina sakrament till oss människor. Och det här, efter att vi har tagit emot detta, så är det ju detta evangelium som blir vägledande för oss som kristna människor. Och det betyder ju också att den kristna etiken växer fram ur detta evangelium. Det blir alltså vägledande för oss under resten utav livet. Och de där ordningarna som alltså fanns i begynnelsen och som nu återställs. Och det är ordningar inte bara inom skapelsen, utan det är ordningar mellan man och kvinna förstås, och föräldrar och barn och arbetsgivare och arbetstagare, lärare och elever och så vidare. Allt det här tar vi emot som en gåva ifrån Gud, och vi försöker förverkliga det efter Guds vilja. Nå, det var allt för den här gången. Tack för att du lyssnade och tittade, och välkommen åter.